Hej, hej, jag heter Skrammel. Hej, hej, jag heter Skramla. Nu ska jag busa med dig, Skrammel, och gömma mig. Nej, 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 du kan inte ta mig. Nej, var inte så snabb. Vänta på mig. Nej, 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 nej. Oj, var ska jag gömma mig? Jag hoppar in här bakom, men säg inget till Skrammel. Nej, men var tog min lilla syster vägen? Va? Är det någon där? Nej. Tänk om lilla syster har gått vilse. Oj, vart ska han nu? Vi följer efter. Häng med. Hallå, lilla syster, var är du? Hon är inte här heller. Bäst jag fortsätter leta. Ho, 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 ho. Han såg mig inte. Var ska han nu? Men, var tog han vägen? Var är Skrammel någonstans? Jag hörde någonting. Bäst jag kollar här borta. Va? Hallå? Nej. Vad tokig du är. Nu tycker jag att vi flyger på kvastar istället. Ja, vilken bra idé. Tjoho! Hihi, du kan inte ta mig. Woohoo! Tjoho! Hej då! Tyckte ni om filmen? Det gjorde jag. Håll utkik efter nästa film med mig och mina kompisar. Hej då!